Gottfrid Holmlund från Svedjeholmen. Han for till Sundsvall i en affär. Men han var hjärtklen och bra nog gammal. Så bäst han var där så låg han där. Han for omkull där på kontorsgolvet. Så nu har Holmlund fallit ifrån, sa hon som ringde hem till fru Holmlund från Sundsvalls firman Frisén och son. Och därav kom att bröderna Byströms begravningsbyrå i Örnsköldsvik for ner till Sundsvall att hemförlova Gottfrid Holmlund per biltrafik. Enar själv, det var han som körde, och bror hans Halvard, han följde med. De svepte Holmlund heden till kista, det hade skett vad som skulle ske. Men så kom tanken att mens man liks ändå är i Sundsvall för en gångs skull, man borde råse en sväng på knausten liten än så inte man vart full. Så sa en Halvard till brorsan Enar som tyckte detta var riktigt tänkt. Så de parkerade sin bil med kista i vilken Holmlund var nedersänkt. Snart satt två bröder från Örnsköldsvik på den fina krogen i Sundsvall stad. Och efter en stund mådde Enar bättre än varje människa i Medeltad. Men då sa Halvard, nu får du ge det, du kan inte fen ta in och mer. Tondansjen även och mellan pilsnen, du blir ju rattfull, det vad som sker. Men då sa storbrorsan Enar Byström som är finurlig och yrkesvan, tror du polisen tänkt på att stoppa en svarten likbil på ljusa dagen? För oss i åt ifall han som kör har druckit sprit och inte kan stå lull. Nej, tro mig Halvard, i vårat yrke så är ni riskfritt och köra full. Du är förfallen, så sa en Halvard, men du har rätt vad jag kan förstå. Och sedan detta en stund begrundats beställde bröderna svart Renault. När den var svept av begravningsbyrån, bröderna Byström i Nordaskog, gick innehavarna ut från knaust och bort till bilen med han som dog. Nenar kändes nu rätt plägat och körde därför i sakta fart igenom Sundsvall ut i sin svart bil, och solen sken, allt var ganska rart. Jag går mot döden vart jag än går, så sjöng broder Halvard, och bak hans rygg låg gubben Holmlund ut i sin kista, nu in i döden så lugn och trygg. Man körde E4 norr mot Övik och snart var bilen i Härnösand. Och rak var vägen och ljus var dagen och man sjöng sånger på tuman hand. Man kom till Skule, till Skuleskogen, här vart det krokigt och här sa slante plötsligt till på navis för Enar som fora vägen och öffern brant. En volt slog bilen och kista föll ut genom bakdörrar som for upp. Kistlocket rasa och ut bland mjölkört och åker senap for Holmlunds kropp. Begravningsbyrån, bröderna Byström ramlade ur likbilen även det och slog sig sanslös. Sen kom polisen och dö förklarade de alla tre. På Bårhusbacken på kyrkovallen stod gumman Holmlund med barn och måg i svarta kläder och dödstyst väntan på Byströms Pontiac. Och snart så såg man ekipaget sig sakta närma den lilla gruppen, men vad var det? Vid ratten satt ingen Enar Byström och ingen Halvard satt där bredvid. När bilen stannade steg där ur två poliser som gick med dyster min och öppna dörrar längst bak i bilen, och där såg Enar med brorsan sin på varsin sida om Holmlunds kista, och att nog formen var ganska fin. Det framgick bland annat därutav att de låg och snarka för full maskin. Begravningsbyrån, bröderna Byström, Enars och Halvards i Örnsköldsvik, av denna händelse erhöll knäcken och är sen den dagen sig inte lik. Och får du se en begravningsbil som blir hejdad upp på en väg någon gång, så är det bara för att polisen som lyfte armen hört denna sång.